Good luck, kan jag bara visa. Här ser ni, fortfarande i plasten. Upper Deck Ice. Då har vi serienummer och grejer. Ja, nej, det är inte serienumret. Vad är det då? Där har vi serienumret. BB01807-8747. Ska vi se vad Upper Deck Ice kan leverera. Det är alltid kul med första gången man öppnar en box. Se vad de har att ge. Det är tydligen 8 paket i dem. Det ska vara 4 kort i varje paket. Dumt. Jag antar att det är 8 patchkort. Eller inte. Lite udda plast tycker jag på paketen. Och de har ju såklart lagt in de här berömda decoys. Så man tror att man får ett monsterkort i varje paket. Så ser i alla fall basekorten ut. Ganska snygga tycker jag. Så har vi decoy. Avsky decoys. Sen har vi... Vi börjar första träffen är till Florida. Connor Brickley. En Ice Premieres. 1499x. Det är också en grej varför man nu har så högt numrerade kort. Base, 2 stycken. Över 1000 borde de ju bara plocka bort numreringarna, så det är helt meningslöst. Sen har vi base. Vi har base. Vi har en decoy och... Charles Houdon. 999x Upper Deck Ice Premieres. Självklart Jimmy. Och base. Oj. Det var ett tjockt jädra kort. Jag trodde det var en patch. Det var en exquisite. Rookie, 399x. Kolla hur tjockt den var. Eh, 399x till Chicago. Och 2 base. Ja, fet insert. Där har vi henne. Jag tror Mats bjuder på den idag. Base. Base. Decoy. Dallas får en Frozen Fabrics på Tyler Sabin. Jag lägger den i din hög. Så får Mats ett annat. På hans favoritlag istället. Ska vi se. Youngberg. Så. Och
Vad har vi här då? Här har vi first base. Sedan har vi en auto till Winnipeg Jets. Andrew Ladd. Glacial graphs. Transparent kort. Decoy. Och två base. Det känns som det är typ exakt samma varianter på hits som i SPX. Oj, den här var snygg i alla fall. Base. Nashville, Victor Arvidsson, Global Impact. Skellefteå, Sweden. Är de numrerade? Nej, det är de inte. Och så har vi våra vackra flagga på baksidan. Okej, åh, en till träff i den. Anthony Stolarz, 1499X till Flyers. Nej, fel hög. A-base. Det måste ju vara en större träff i dem, eller? Base. Decoy. En Ice Premieres 1499X på Andrew Kopp till Winnipeg. Och två base. Ja, nu får det fan vara något bra här igen, annars är det här den sämsta produkten i år. Först har vi base. Base. Decoy. Och en rookie. 1499X till Flyers Jordan Wheel. Obase.